go for Beam. No. Dorito, nice. Taco, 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 burrito. Nej, blir lite Genji kanske. Ja, jag kan leka lite mer med Diva. Det är faktiskt kul att flyga runt och vara riktigt aggressiv. Ja. Nu ser jag alla irriterande nu alltså. Som fan. Det var någon som spelade healer, dock. Det är säkert någon som väljer. Kom igen, annars får jag göra det. Då kör jag healer, det är lugnt. Nej, men då har vi ingen tank. Jag kan byta, det lugnt. Jaha, det har vi inte heller. Kan dammit, kan folk... Ja, men vi kör DPS. Det är därför man kör Roadhog, då gör man DPS och tank. Ja, precis. Det gör det. Sarja är lite åt det hållet också, fast typ support också. Ja, precis. Hello Lucio, goodbye Lucio. Farah, orka. Nej, det är fanskapet. Yep. Wow, lite för mycket grejer mot mig där, ja. Everyone's dying! Ja, men hela, inte en enda person i laget förstår att det är payloader vi ska stoppa. Nej. Så den här stora bilen som kommer runt hörnet, det är den ni ska stoppa, ingenting annat. What? Wow. The hell? I wasn't cut out for retirement anyways. Okay. This is going. Okay. Looks like it's gonna be Roadhog time. Yeah. Yep. You're powered up. Get in there. Så det känns inte som att våra DPS-are gör någon DPS. Nej. Inte direkt. De dör så de kommer fram liksom. Wasted high noon där. Men kan det sluta gå för mig alla kärring? This will only hurt for a minute. Watching your back. Farah som jagar mig. Okej, okay, jag sköt en drakult från spawn. Why? Ja, men ibland så kan det funka faktiskt att man, om man siktar på payloaden. Det beror på om det faller en vägg eller inte. Eller får man kan se draken på 10 mils avstånd. Ja, precis. Men kan man sluta flyga? Hela jävla högen. Far, en boost. Nope. Ja, jag slängde Aran innan jag dog. Kanske blir någon nytta.
alltså, hon är i luften konstant ju. Det är en rök. Nej, vi har ju massa DPS som ska vara gjorda för att plocka just anti-Fera. Ja, men precis. Det är ingen som rör den liksom. Jag tror jag har gjort mer skada på den än mina. Oh my god, sluta lagga. What the hell? Okay, interesting. Ja, precis. Och sen så spelar jag så dåligt som ni lämnar spelet. Typ. Nanoboost is ready to deploy. Då är Lucy borta i alla fall. Yes. Oh, helvete. Jag har runt uppe. Kanske. Nej, ah, jag stannar. Ja, jag var i ryggen. McCree. Den blockar ju min heal, ja. Den arten. Ja, just det. Nej. Döl! What the hell? What? Ja, ah, just det. Ja, men vad i helvete. Allvarligt. Och där kom tredje ulten. Mm-hmm. Oho! Han fick fan fyra perster. Men sluta slipa mig, det lilla fanskapet. Alltså hon missar aldrig med sina jävla sleep darts. Aldrig. Jag fattar inte hur man kan träffa med dem. Alltså, jag har typ inte träffat en enda sleep dart överhuvudtaget. Jag har fortfarande aldrig spelat henne. Ja, det träffar jag. Borde testa henne någon gång. Ja, det är jätteroligt spel. Mm. Ja, men det är hon faktiskt. Nope. Lights out. Hahaha, sov då. Aaaaah! Jasså. Så boostar honom precis när jag spelar, när jag chockar den jäveln. Hello, Lucio! People, kill him. There, thank you. Fire ring. Fire borta. Hur ofta har någon den där? Hela jävla tiden. Det känns som det. Nope. Gonna hide behind this car. Det känns som att varje gång han dyker upp så har han den liksom. What the fuck? Wow. Jesus.
Ja, yeah, det var så att titta runt hörnet, 600 skador på en gång. Ooh, nice. Oh my god, it's McCree då. This McCree is carrying us so hard right now. Be galet. Are you fucking serious? This is going to hurt. I have your back. 30 seconds. Alltså, jag känner mig som en jävla labbrott eller någonting. Börde som du. Poison här, heal där. Jaha, det var flera med kris. Det är därför. Jaha, det är därför. Jaha. Jag tänkte på. Det var två stycken. Damn, du inte fattar, vi klarar det. Låt oss säga, jag får jaga en McCree åt höger så såg McCree springa vänster och säga, oh. Fan, man såg nog nästan bara en åt gången ju. Boom.